Bak oss her nå så har vi to nye maskiner som verdens første Isobus-styrte tallerkenspredere. Den utvecklad under lång tid av våra fantastiska ingenjörer här på företaget. Det är kunderna som har ställt kravet på vad vi ska utveckla och därefter har våra ingenjörer tagit över. Detta är laget för det vi kallar för snöhjältarna, det vill säga stora entreprenörer som har olika typer ströjobber. Fördelen med Isobus-styrning är att på de flesta traktorer idag så sitter det integrerat en vanlig skärm som de är vant till att bruka och som är ett system som snackar med den redskapen du då fäster bakpå. I detta tillfälle tallrikensspredaren. Styrpanelen som är till Tokvams tallrikensspredare används när man inte har Isobus. Så man kan använda den både genom Isobussen eller använda kontrollpanelen. Fördelen med vägavhängig styrning är att du kan ställa in en viss mängd grus du ska ha eller salt. Samma vilken hastighet du har på traktorn så vill den strö nöjaktig den mängden du har inställt. Och då spelar det ingen roll om du kör 5 km eller 25 km. Så sprider den 200 gram per kvadratmeter. Och det är också ett sätt att spara massa. Den sprider inte mer än 200 gram och inte mindre. Den sprider också från 1 meter till 8 meter. Då kan ju även förskjuta ströbredden. Så när man kör och du kommer fram till en busshållsplats så kan du förskjuta ströbilden åt höger eller vänster sida när man kör med den. Det som är det fina med den tallrikensspredaren det är att den har helt rena sidor, akkurat som en vanlig skuffe. Tallriken blir helt gömd när man ska ta och lasta den. Och du har möjligheter för också, om du har vanskliga massor, så kan du putta på en omrörer för att ta klumpar och den biten där sån. Den har skjulte hydraulisk motor. Allt detta ligger innebakt i maskinen. DSM är en tallrikensspridare som inte är självlastande. Fördelen med den är att ekipaget blir väldigt kort och väldigt kompakt. När det är trånga vägar, trånga platser att komma fram så använder man DSM. Den finns också i tre olika storlekar. Gå gärna in på www.tokvam så hittar ni alla våra återförsäljare i Sverige.